Afrikas hjärta, i västra delen av Zaire, ligger Bandundu-regionen. Det är på väg till regnskogsområdet Krimea, där Svenska Baptistsamfundet i samarbete med SIDA bedriver ett hälsovårdsprojekt. I Zaire, eller Kongo som det tidigare hette, har baptisterna bedrivit missionsarbete i nästan 100 år. Missionsstationen har växt upp. På vägen passerar vi flera sådana stationer. Här flyger vi över den största, byn Semendua, som bland annat har en svensk skola. Efterhand Bandundus regnskog allt mer tätnar, närmar vi oss byn Minia. Minia bildar bas för en cirka 15 000 kvadratkilometer stor hälsovårdszon, det vill säga en yta nästan 4 gånger Gästriklands storlek. Vi ska följa med ett hälsovårdsteam på en rundresa i zonen. Att resa i dessa trakter är ett sant äventyr. Vägförvaltningen i sig är inte direkt kända för att lägga två strån i kors för att förbättra vägarnas kondition. Här har man lagt ned inte två, men väl ett jätteträd som korsar vägen för vårt hälsovårdsteam. Det hade regnat kraftigt och man ville undvika okynneskörning. Metoderna här är alltså inte fullt så byråkratiska som i Sverige. Så småningom kan vi fortsätta vår resa och försenade lämnar vi byn Dokolama på eftermiddagen. Trötta i armarna men ändå nöjda. Den största delen av resan går längs Lokorroflodens slingrande krokar genom den täta regnskogen. När vi nästa dag närmar oss byn Lokolama 2 når oss nyheten att en kvinna där har legat 3 dagar i värkar. Teamet är alls inte utrustat för operationer, men förbereder ändå för kejsarsnitt på köksbordet i hyllan. Otljudet är knappt hörbart och operationen mycket oviss. Vid tidigare besök hade det påtalats att kvinnan borde föda sitt barn på sjukhuset i Minia. Detta eftersom kvinnan var gammal förstföderska och risken för komplikationer därmed stor. Nu är vi dock långt ifrån sjukhuset och blir tvungna att improvisera. Man lyckas samla ihop bedövningsmedel som precis räcker till för att lägga lokalbedövning. Operationskniven plockas fram. Men kniven visar sig helt omöjlig att använda. Man kommer helt enkelt inte igenom buken. Bedövningen räcker inte hur länge som helst och situationen blir kritisk. Snabbt letas fram ett rakblad och bensin för att sterilisera operationsredskapet. Den här gången går det bättre och buken kan äntligen öppnas. Det hela artar sig till ett blodigt drama. Spänningen känns i luften. Det handlar om liv eller död. Det värsta är tystnaden. Barnet ser livlöst ut, men andas ändå svagt.
Barnet får konstgjord andning och verkar klara sig. Hur går det då för modern? Ja, vanliga synålar är inte så hållbara och lättarbetade. Och det går åt 5 stycken samt dessutom en hel del vanlig sytråd innan livmoder och buk är ihopsydda. Byns syofilé blev alltså räddningen den här gången. Tills vidare verkar det hela ha gått bra. Nästa dag fortsätter vi båtresan. Barnet, kvinnan och hennes släktingar följer med. Infektionsrisken är förstås mycket stor och vi väntar spänt på den kritiska tredje dagen. När de 3 dagarna har gått får vi se en syn som verkligen värmer. Kvinnan är nu så pass kurant att hon kan ge sin son mat. Den urgamla bytrumman Ingali har samlat ihop byns befolkning. Ingali får för första gången besök av hälsovårdsteamet och här får man bland annat veta hur viktigt hygien och kostvanor är för hälsan. Hälsovårdsteamet har snart fullt upp med att sköta barn och mödravården. I den här byn verkar de flesta, i alla fall, vara välmående och välnära. Genom de föraktade urinvånarna, pygmenas land, fortsätter resan. Och vi närmar oss Nymia på vägar som närmast kan kallas. Att vägarna är framkomliga är av högsta vikt, inte minst för sjuktransporterna. Här opereras på vägen mellan Nymia och Jämte. Ibland vill man söka sig nya vägar genom regnskogen, vilket inte alltid är det lättaste. Här stöter vi dock på en redan upptrampad stig, upptrampad av djungens verkliga tungviktare, på väg till sin badplats. Andra djur tar sig fram ledigt och obehindrat bland trädtopparna. Och vi följer fåglarnas goda exempel och höjer oss över regnskogen. Då lämnar vi alltså landet vid ekvator och hoppas att befolkningen här får möta en ny morgondag.